Jag tänkte jag skulle ta mig en tur på cykeln. Nu har jag ju alltså riggat upp min selfie-pinne på styret och filmer mig själv helt enkelt. Och hela morgonen har jag tänkt att jag ska ta den här turen, men jag vet inte riktigt vart jag ska åka än. Igår höjde jag sadeln på cykeln och det blev genast mycket, mycket, mycket trevligare att köra och cykla. Det kändes som att jag satt i en fåtölj och cykla förut. Det blir görtungt, men nu känns det att jag får sträcka ut benen mer och det är väldigt, väldigt bra. Ja, jag testar lite olika metoder och filmer på. Jag ska snart vänna så ni slipper se mig. Men det är en fin mara. Växlande molnighet. Lite svalt, kanske 14-15 grader. Jag har väl inget direkt på planerat idag. Jo, mäklare skulle komma hit 12:00. Han ska hämta sitt snus. Jag brukar köpa med mig kronan vit portion åt han när jag åker hit. Så har det blivit. Jag ska ta och bara svänga vänster här så ska jag stanna och vända kameran istället. Så fortsätter vi därifrån sen. Här är stopptecken, men det finns inga bilar så jag kör. Här stannar den inte för stopptecken. Här är den bara extra uppmärksam sen kör den. Så, då ska jag vrida kameran. Och så. Då ser vi färdriktningen istället. Men som ni ser så har jag fortfarande problem med att min döda katt, my dead cat, fladdrar i höger överkant av bild nu. Körde igenom en rondell här. En liten enkelfilig. Ja, det är lite trafik här på morgonen. Vi kanske ska till jobbet folk. När jag förberedde mig för den här cykelturen så repeterar jag i rams i huvudet hela tiden. Som gick så här. Bäst som jag cyklade så tog jag en tur. Det blev som ett mantra, jag bara ältade där. Jag brukar säga så, bäst som det regnade så kom det en skur. Men jag gjorde om den lite. Nu kommer jag snart till cykelbana här. Den här cykelbanan går ju alltså ända ner till stranden i princip, inte riktigt ända fram. Och så går han uppåt en bra bit också. Han går förbi den rosa Saltsjön en bit till och med. Jag slår in på cykelbana här. Jag förstår ju att det har varit en gammal järnväg. Spikakt. Det här är inte heller så mycket att se. Det är inte så mycket som är så mycket att se. Egentligen, om man inte tar det lugnt och tittar på detaljer. Kolla. Då blir det mycket trevligare allting. Men så här liksom. Ja, ja. Undrar om jag ska orka cykla ner till havet. Nej, nu har jag ingen ryggsäck med mig. Nej, det skiter jag i då. Jag skulle vilja stoppa undan den här kameran ganska snart. Den guppar och fjäder sig lite orolig att han ska lossna liksom för att styra.
Ja, det är jävligt guppigt här också. Ja, men vänta, jag ändrar lite grann på uppsättningen här så blir det tryggare för mig. Jag ångrar mig. Det blir ingen tur på cykelbanan och ner till stan. Jag hade inte rätt grejer av mamma. Så jag tror jag gör så att jag åker ner att stan en annan väg istället, en kortare bit. Jag tar höger här. Ut på vägen nu istället. Här borta har de byggt någonting. Jag tror att det är ett sånt här fördröjningsmagasin för dagvatten. Det är en jätteanläggning här. För just det här området är där jag bor faktiskt. Det är känt för att vara väldigt drabbat av översvämningar. Men det tycks som om att mitt hus och mitt område där jag bor, det ligger lite ovanför. Så att det blir aldrig stående vatten, men här kan det stå sjövis med vatten. Då hade de tänkt sig att leda ner det här i, ja, det är väl ett fördröjningsmagasin, eller vad kallar det nätt då? Ner till höger här. Syns knappt över muren, men det är som en stor bassäng som är helt torr nu. Så det blir intressant, det var roligt att vara här när det blev riktigt hög i flöden någon gång och se hur den här funkar. Faktiskt. Just när vi tar den här cykelturen nu så finns det en ganska stor sannolikhet att Kent kör om. Han skulle ta bilen till Carrefour idag. Till vänster är det en helt obebyggd yta och det är lite ovanligt nästan i den här stan. Det bygger väldeliga här. Det här är ju en vägsträcka som jag tycker otroligt mycket om. Jag minns när jag kom här första gången. Eller snarare precis efter jag hade kommit hit. Så förstod jag att det här kanske kommer att bli min hemväg. För här närmar sig nu den här rondellen där jag bor. Och rakt framför oss på andra sidan rondellen där är min gate. Där åker jag in. Jag tror jag passar på att åka med han in i fel gate. Det kan jag göra, det är ingenting. Han får inte köra in där egentligen. Nej, du ser. Han var för sen och blev nekad. Då åker vi runt då, till min gate istället. För att, ja, nu fick han köra in. Ja, vi skiter i det. Gud vad dumt det blir. Ja, fast en ska köra in i den här gaten där jag bor. Och sen ska han köra ut i den andra. Det står tydligt på skyltar där. Fast det spelar ju egentligen ingen roll. Men här. Här stannar jag till med skotern utanför och trycker på fjärren. Så kommer jag in till mitt område. Men det gör jag inte nu när jag har cykel. Får jag snällt leda in genom grinden. Jag tror han behöver aktivera den här magnetplatta som är under där. Jag tror inte cykeln fixar det faktiskt. Jag har inte provat men så har jag inte fjärrkontrollen med mig nu heller. Den är ju liksom kopplad till motorcykelknipparen. Men då är jag med där då. Ja, nu sitter jag här. Kommer jag hem igen. Sitter i tystnaden. Ganska tyst där. Det är lite fåglar. Det är turkduvor. Så hör jag barna lite bakom mig. Men jag vände riktmikrofonen bakåt nu så inte den ska ta upp.
barnas ljud. Jag ska äta en persimon, tänkte jag. Den har ju liksom fyra linjer, ibland fler. Den hade nog till och med fem, men sex kanske. Så jag skär i de här linjerna bara och gör halvor av den. Först och främst. Så, två halvor. Och sen så delar jag den igen. Ja, fast först så tror jag att jag tar bort den här då. Själv kvisten på den. Det är ju inga att ha. Precis. Så. Och så delar jag den igen. Två nya halvor. Blir två klyftor av varje. Sen delar jag den en gång till. Hade det här varit vilken vanlig frukt som helst så hade det satt fullt med kärnor i nya. Men det gör ju inte det här på det här. Det är det som är det fina. Då har jag alltså åtta sådana här istället. Och då brukar jag skära bort den här först. Den biten. Och sen biter jag bara rätt över här. Mm. Det är så gott alltså. Det är så sött och gott. Det smakar som en blandning mellan melon och persika tror jag. Så, och en klar. Det är så himla gott. Men det här var den sista, så nu får jag köpa mer. Förmån i kastor. 2 euro kilo kanske. Nu kan jag tänka mig att den får en 4 stycken för i alla fall. Ish. Så nu vände jag micken i stort, eller vände kameran i stort sett. Papegoja. Nej, jag var en stare. Lite stare. Nej, mycket stare. De är ju så himla trevliga. Alltså, vilket gott ljud de har. En ny dag på Club Salino. Här inne jag sitter och äter frukost. Och sitter på kvällrummet. Men jag går väl in ett varv. Nu blir det lite fischa igen då, men det är väl ingenting. Ja, lite rörigt. Lite kablar, lite kök. Och baksidan. Här står det öppet nu rakt igenom lägenheten så får det fläkt ur här. Och cykeln som jag höjde sadeln på igår. Jag blir mycket bättre. Mycket, mycket, mycket bättre blir det. Jag ska stå och sätta mig och läsa här ute i stund. Ja. Sen blir det nog inte mycket mer. Innan han kommer, mäklaren. Så jag bryter här. Thank you very much. Thank you. Så nu har jag tagit mig till en restaurang som heter The Bridge som ligger i Punta Prima. Jag har hört att vi har en väldigt lång go-karv här, så den tänkte jag prova idag. Så jag tänkte ni skulle få vara med mig och äta karv i Punta Prima. Jag körde skoter dit. Och då är jag tvungen att köra den stora vägen, eller ja, för enkelhetens skull så körde jag den stora vägen. Det är inget roligt att göra det, men det är en stor motorväg liksom. Men det är 80, jag kommer inte upp i 80 riktigt, så jag
kan inte riktigt hålla mig undan för trafiken, men det är inte lång bit. Men nu fasar jag lite grann för att åka hem här, för det är en jätterondell där jag måste in i först och krångla. Och det är inget roligt. Jag säger till min karv och så ska jag gå ett varv här och sen så åker jag hemåt. Ja, nu har karven kommit in här. Nu har karven kommit in här, de skrattar åt mig killar. Att jag sa filmer, jag äter karv. Ja, men det är väl en liten rolig karv att äta här. Jag tror jag börjar med att skära upp den så här. Jag skär upp den i små bitar och så... Han är ju rätt lång, 50 cm ska han vara enligt vad det står på menyn. Åh, vad gott. Vad var det där? Det där är ju... Vad är senapsfrön kände jag. Någon sås. Lite majonnäs vill jag ju gärna ha också på. Majonnäs kan ni ju aldrig få för mycket av, kan jag tycka. Jo, men vad är det den heter, den där såsen? Som en äter till gravad lax. Är det hovmästarsås? Lite så smakar den där. Den här dressingen som är på. Med senapsfrö i. Sen tycker jag man ser lite rucola. Rostad lök. Och rostat bröd. Det här är en starter. Den kostar 3,30. 3,30 €. Brödet var ju väldigt hårt. Svårt att skära. Men nu har jag gjort i ordning ett tugga här med karv och grej på. Vi ser. Gud vad gott. Vilken god karv. Oj, oj, oj. Jättegod. Det smakar som kabanoss liksom. Väldigt god kryddad. Felix, det här ska du och jag äta nästa gång du kommer hit. Alltså 33 spänn om det nu, om euron vore en 10. Men det är den inte. Euron är 10,90 såg jag idag på morgonen. Det är ju fantastiskt. Vilken måltid. Det här är ju en hel måltid. Trots att det är en starter. Det här var verkligen lyckat måste jag säga. Var värt turen hit. Undrar vart jag såg den här. Måste jag vara på Facebook eller något. Ja. Intressant upplevelse. Och jag smakar jättebra. Den här ska jag äta fler gånger. Helt klart. Det räcker väl så. Kanske. Jag sitter på The Bridge vid Punta Prima i Torrevieja. Och äter en körv. En lång körv. Kommer inte ihåg vad han hette nu, men det finns bara en som är 50 cm, så trevligt.